Lasse! Vad pysslar du med då? Jag kör på hans jävla dåliga väg. Va? Ja. Han är taxichaufför. Jag kör timmer. Det var fan det bästa svaret jag har. Men taxichaufför då? Det var ju yrkesmilitär eller vad du sa? Ja, hej. Oh. Ibland. Kör du svart taxi? Nej, det gör jag Jag inte. är tjuvjägare och det var mycket där i Norsjö-trakten. Slut nu. Du vet inte allt. Mycket I svart Hårde var ett par renar på vägen där. Ja, vi ska dit och köra på dem så. Ja, Jag det var inte helt fel. Det var inte helt fel jag vill säga, men nej, riktigt sanning är det inte. Jag har varit sjuk dem. Det är bättre. Ja, du vet, kör det här, du var så blod uppe så jävligt, det går inte att äta. Man gick sjuk dem. Om du inte tar vara på dem direkt då. Om du kör med tiden, fan Pratar du redan nu eller stockholmare? Stockholm. Men du vet, de snör man ju bort i diket direkt. Ja, men de funderar man aldrig om ta om. Är det de ni får ut och letar? När ni får Stockholmare, sen så skär man av de öronen. Ja, de har någon märk något. Skär bort det där helvete. Stockholmare, de har alltid diamantörhängen och de har skär av det. Ja, det är ju glitter och grejer. Och du vet, det är bra betalt nu. Har någon en snus? Ja, jag har en själv. Här är han. Nu får jag dra upp också. Men hörde du, är du Gea? Va? Alltså hade före dit. Är du Gea? Är du härifrån? Ja, tack. Jag är härifrån, ja. Och då före dit. Nej, jag bor i Umeå. I distansförhållande. Ja, men hej då godkänd. Då är du bara en sörlänning. Funge.